Tjenare. Vad har du gjort ikväll då? Vi har Berätta vad vi har gjort i veckan. Vi har ätit någon där. Och så har vi spelat gitarr Och var med Anton Hugo. Och sen då har vi sett The Baby's Room. Den är bra. Den rekommenderas. Det var inte Det är inte all första. night. Det var fucking all right. Imorgon är det fredag förresten. Och i helgen vi spelar träff på lördag. Och sen då 5:00 då ska vi dra till Edoberg. Så när vi är där till på samma. My place. Så det kommer inte bli någon uppdatering, tror vi. Men ni får ändå läsa bloggen. Självklart. Ja. Svik inte oss. Hej då. Vi sviker er. Hej då.